Per Karlsson, född och uppväxten i Grebbestad faktiskt. Jobbar med måltidsturism i Evert Sjöbod och på havet. Så vi har hållit på med detta ungefär 10 år. Vi har väldigt fin miljö ovan vattnet, men under vattnet kanske det är ännu bättre. Det är friskt och bra vatten och bra förutsättningar för skaldjuren att leva. 90% av de svenska ostronen kommer från Grebbestad. 50% av hummern och ungefär 70% av de burfångade havskräftorna. Så det särskiljer ju väldigt mycket. Om vi säger skaldjur, det är verkligen skaldjurscentrat, det är ju här. Vi har ostronprovning med ostronöppnarkurs. Och då plockar vi upp ostronen precis under här vi sitter just nu på bryggan. Så att vi sitter ju här egentligen på en ostron, helt naturlig ostronbank. Vi brukar säga att ostronsäsongen börjar första lördagen i september, för då har ostronets dag i Grebbestad. Då kommer det tusentals människor hit och äter ostron bara för att ostronsäsongen börjar. Alla saker vi gör, om vi kör ostronturer, fiskar krabba eller hummer, så avslutar vi alltid med kopp kaffe, lite tångkräkebröd, lite lokal god mat. Så ostronen här finns ju bara vilt tillstånd. Vi har inga odlingar. För ett litet ostron som du börjar kunna konsumera på 7-8 cm ungefär 5 år gammalt. Så väldigt komplicerat att odla. Ostronen lever och växer så sakta. De kan bli 30 år gamla. Så mellan 5-10 år är de flesta ostronen som du konsumerar som växer här då. Motsvarande ostron i södra Europa eller på andra håll kanske är 1,5-2 år gamla. Och här kanske de är 5-10 år gamla, samma storlek. Det här ostronet jag håller i handen är kanske 10 år gammalt. Så det finns alltså 6000 arter här nere i, under ytan. Så i Kosterhavets nationalpark, det är en av världens artrikaste ställen, där finns det 12 000 levande arter. Vi har ungefär dubbelt så många här som Röda havet, så det är väldigt artrikt. När man öppnar det så är det viktigt att man håller den skålade sidan ner. Den har ju en flat sida så och en skålad sida. Det är här som ostronet börjar växa. Som ett litet larv, så den växer utifrån den punkten. Och så lägger den ostronet så långt in jag kan i min vänsterhand. Och så sätter jag kniven i gångjärnet. Och nu pressar jag med min vänsterhand. Jag använder ingen kraft med högerhanden, för använder jag kraften här förr eller senare så spricker skalet och kniven kommer sitta i min hand, och det vill jag inte. Pressa med min vänsterhand och bara använder högerhanden för att styra. Och då förserar jag gångjärnet. Så. Fortfarande så kämpar ostronet emot, för det sitter med muskeln som sitter där. Så jag bryter isär lite grann. Sen följer jag kniven taket på den ena skalhalvan och skär av muskeln. Här är muskeln. Så nu vänder jag på kniven och så följer jag den andra skalhalvan så. Så nu är det färdigt för att ätas. Och du har tre smaker i det här ostronet egentligen. I själva kroppen här så har du alla mineraler. Det är det som särskiljer det här ostronet så mycket mot många andra. Du har en lång, lång eftersmak i de här mineralsmakerna. Sen har du muskeln, det här ljusa partiet som är här. Det smakar mer lite nötaktigt, typ mandel. Väldigt fast i tuggmotstånd. Sen har du gälarna, det som är runt här. Lite bitterhet i dem. Så de tre smakerna är en perfekt kombination. Vacker natur och bra mat. Så ganska bra jobb, tycker jag själv i alla fall. Det är kanske bäst att komma hit och äta det, för då vet man att det är färskt.